Hej! Det var ju ett tag sedan jag köpte Alerto-salladen. Förra gången så var det en Caesar-sallad med en liten insekt i. Och jag tänkte att jag skulle ge dem en chans till. Den här gången har jag köpt en pastasallad med ost och skinka. Och det är... en dag kvar innan man ska äta den. Och... innan jag började äta så tittade jag runt lite. Det såg ju okej ut sådär. Paprikan var väl kanske lite vit här på ovansidan. Men sen så tittar man lite närmare på den här lilla rackan. Så är det mögel. Ja, ni ser det där. Inte så mycket mögel. Men tillräckligt mycket mögel för att man ska tycka att det är äckligt och att det inte ska vara i maten. Så det här var nog sista gången jag köpte Alerto, deras pastasallad. Och väldigt tråkigt tycker jag. Så Alertos pastasallad, ost och skinka med möglig paprika får 0 poäng. Ja. Så ni får gärna prova på de här salladerna om ni kanske är sugna på insekter eller mögliga grönsaker. Men nu har jag ätit klart för den här gången. Och jag har ätit också klart från produkter från Alerto. Ha det bra, hej då!